Hallå mina vänner, då har vi kommit ut till Åhléns City, Stockholm för att predika Herrens ord. Och vi ber för att människor ska ta emot ordet idag och komma in i Guds rike, bli frälsta och ta emot Jesus Kristus som sin Herre och frälsare. Amen. Hallå mina vänner. Jag kommer dela med er några ord från Gamla Testamentet och Nya Testamentet, alltså ur Bibeln, ur Guds ord. Guds ord som finns i Bibeln bara. Du hittar inte Guds ord någon annanstans. Du hittar dem bara i Bibeln. Jag börjar med Gamla Testamentet från femte Moseboken. Från femte Moseboken. Så står det: du ska inte ha andra gudar vid sidan av mig. Du ska inte göra dig någon bild, stod eller avbild. Alltså som man ska tillbe egentligen. Du ska inte ha några andra gudar vid sidan av mig, säger Herren. Och sen säger Herren också, inte bara att man ska inte ha någon annan vid sidan av honom, man ska hedra sin mor och far. Så står det i Gamla Testamentet också. Man ska inte stjäla, man ska inte drapa, man ska inte vittna falsk, man ska inte ha begär till sin nästes hustru eller vad han äger och så vidare. Och det finns massa lagar i Gamla Testamentet, mycket mer än så, som vi alla människor har brutit emot, mina vänner. För vi alla har syndat emot Gud, står det 3:23 i Romarbrevet, och förlorat härligheten från Herren. Och i Nya Testamentet, Herren svarar och säger så här i Matteus 22, i Matteus evangeliet 37 till 40, förlåt. Matteus 22:37-40. Så säger Herren Jesus: du ska älska Herren din Gud. Han tar det som står i Gamla Testamentet egentligen. Han citerar det som står i Gamla Testamentet. Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ, av hela din förstånd. Det är det största och första budet. Sedan kommer ett liknande: du ska älska din nästa som dig själv. På dessa två bud hänger hela lagen och profeterna. Lyssna noga nu. På dessa två bud hänger hela lagen och profeterna. Amen till Guds ord. När man tittar på sig själv, var och en av oss, och börjar fundera över: har vi älskat Gud av hela vårt hjärta? Absolut inte. Har vi inte varit själviska, egoistiska? Jo visst. Har vi inte vittnat falskt mot någon annan? Har vi inte svurit? Har vi inte ljugit? Har vi inte tagit någonting som inte tillhör oss? Alltså skäligt någonting? Har inte många människor haft äktenskapsbrott? Många tror äktenskapsbrott att någon annan går och har ett samlag vid sidan av sin fru. Vet ni vad Jesus sa? Den som tittar på en kvinna med sin blick och har begär in i sitt hjärta till henne, alltså sexuell begär, då har han begått äktenskapsbrott. Så synden som lever i oss och vi födde med och vi praktiserar den, den har skilt oss från Gud. Den har skilt oss från livets Herre. Den har fått förbannelsen komma över våra liv och vi vandrar i mörker. Och var och en försöker hitta sitt livsstil på sitt eget sätt. Och ena tycker så, det andra tycker så. Vissa tycker det ena synden är okej och vissa tycker nej, det här är inte synden är okej, men en annan synd är okej. Sen när synden är okej, synd är synd. Lagen dömer varenda en av oss. Guds lag dömer oss för att den är fullkomlig. Men vad är det som räddar dig och mig? Det är nåden. Jesus uppfyllde vad lagen vill på korset för ungefär 2000 år sedan. Därför sa han så här när han kom, alla rätt till honom. Han sa: jag har inte kommit för att upphäva lagen eller profeterna, jag har kommit för att fullboda. Fullboda vad? Fullboda vad de har sagt om honom i Gamla Testamentet när de vittnade om honom och profeterade.
avvittnade vem han är, att han är Gud, Yahweh, Herren, att han ska ta människoform, att han skulle bli pinad och slagen för våra synder, att vår straff skulle läggas på honom. Och de påpekade korset också för vad som ska hända. För i Gamla testamentet det står förbannad i den som hänger på korset. Jesus är inte förbannad. Jesus tog vår förbannelse. Jesus tog vår synd och skam och straff på korset. För dig och mig, för han älskar dig och mig, min vän. Och det står om denna fullbordan när han säger det i Nya testamentet. Det är fullbordat. Han säger det i Johannes, du kan läsa den. Det är fullbordat. Det är klart, priset är betalat. Ingen annan kan tillägga någon annan grund än det som lagt vittnade en av apostlarna, än det som är lagt. Vad är det? Kristus Jesus. Han kom för att bära straffet för dig och mig. Och gå i vårt ställe. I mitt och ditt ställe. För att om du tror på honom och tar emot honom som en Gud och Herre och världens frälsare, du blir räddad. För 3:16 Johannes, det står så älskade Gud världen. Så mycket Gud har älskat mänskligheten. Vad gjorde han? Han utgav sin enfödda son. För att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Vi tror inte på Herren Jesus för att andra tror. Vi följer inte på Herren Jesus Kristus för andra följer honom. Vi läser inte Bibeln för att andra läser Bibeln. Vet ni varför vi följer honom? För att han har befriat oss från skam och skuld. Han har befriat oss från syndens grepp och från besatthet av onda andar. Herren som har fullbordat allt på korset, han kom in i våra hjärta när vi tog emot honom. När vi bekände att Jesus är Herren och han är frälsare. Han är Gud och Herre som har skapat himmel och jord, som tog mänsklig form och kom för att fullborda allt på korset. Jesus, all ära till honom, när han gav lagen till Moses i Gamla testamentet på berget, i Nya testamentet, han gick också upp i berget och han började predika, bergets predika kapitel 5 och 6 och 7. Han sa, den som säger till sin broder dåre, alltså vad betyder dåre? Utan anledning att bara agera mot honom eller vara dum mot honom utan anledning, han förtjänar en dom. Och när Herren talade om begäret, han sa, om någon man tittar på en kvinna med begär in i sitt hjärta, han har begått äktenskapsbrott. Till och med han sa, när du kommer till altaret för att du ska ge din offergåva och du vet att din broder har någonting emot dig, gå och bli försonad med honom. Bli försonad med honom först och sen kom. Mina älskade vänner, Gud är kärlek. Denna standard av kärleken som Gud har till oss, den är gränslös, ovillkorlig, evig, oföränderlig. Och denna kärleken har inte vi. Vi människor har inte sån kärlek. Vi har egoistiskhet, själviskhet. Jag älskar dig så länge du älskar mig. Men när du börjar skada mig och göra något annat mot mig eller skada någon jag älskar i min närhet, så kan jag inte älska dig längre. Det här är människor. Så kan jag inte förlåta dig. Det finns en begränsningar till hur mycket vi kan älska och hur vi kan hata. Det här är vår fallande natur för att vi är syndiga. Men det här är inte en ursäkt att vi ska fortsätta och ha en begränsad kärlek eller börja hata. För att det finns en lösning. Lösningen är uppenbarat på korset genom Jesus Kristus. I Kristus Jesus och genom Jesus Kristus och från Jesus Kristus. Du kan få en obegränsad kärlek. En ovillkorlig kärlek. Du kan bli född på nytt i dopet i Fadern och Sonen och Helige Andes namn. Du kan bli fri från djävulens besatthet. Från droger, självmordstankar, hat, ångest. Som Bibeln säger att de som lever på det här sättet, de lever i synd. De lever i rädsla, i fängelse av onda andar och syndens mörker. Och Bibeln säger också att ingen homosexuella, ingen sexuell omoraliska, ingen drinkare, ingen tjuvar, ingen skändliga, ingen förtalare, ingen avgudadyrkare, ingen fega, inte sådana som håller på med pedofili, spelberoende, drinkeri, droger och försäljning av droger, kriminalitet, själviskhet, stolthet och högmod. Inte sådana av dem som lever på det här sättet ska arva Guds rike. Men det finns ett hopp när man vänder om till Herren Jesus Kristus. Det finns en räddning, det finns en väg ur.
Det finns. Du kan inte rädda dig själv. Det är bara Jesus som kan rädda dig. Du kan inte befria dig själv. Det är bara Jesus Kristus som kan befria dig. Han är världens frälsare. Han sa det själv till judarna. Om ni inte tror att jag är, kommer ni att dö era synder. Och han säger det till var och en av oss. Vad betyder jag är? Han är Yahweh. Han är Herren över himmel och jord. Han är den sanna levande Gud som kan lösa och befria och rädda varenda en som kommer till honom. Det han har lovat i Johannes kapitel 6. Att han inte avvisar någon som kommer till honom. Alla som kom till Jesus Kristus, han har inte skickat dem tomhända. Alla som rörde vid honom blev helade. Han har inte bara förlåtit synder och helat människor och väckt döda och befriat från besatthet av onda andar. Utan än idag han gör det. I Hebreerbrevet det står att Herren Jesus Kristus är igår och idag och i evighet. När jag vittnar till er om Herren Jesus Kristus, vi vittnar inte om den falska kopia Messias hos islam. Eller hinduismen som de pratar om, Jehovas vittna, mormoner, adventister och så vidare. Det där är inte vår Jesus Kristus. Det är en falsk budskap. Den kommer inte från Gud och den leder människor till evig eld. Den leder människor till fördärv. För att Jesus sa det i kapitel 10, vers 10 i Johannes evangeliet angående de som är sända av djävulen. Han sa att han är tjuv och slaktare. Han kom för att döda. Men Herren kom för att vi ska få liv och liv över flöd. Det finns ingen gärning som du kan göra. Ingen prestation, ingen försök som någon har lyckats eller du kommer att lyckas kunna göra för att behaga Gud, förutom en sak. Att du tror på att han sände sin son till världen, till försoningen för våra synder. Och Jesus Kristus blev korsfäst för dig och mig, för våra synder. Dog, uppstod på den tredje dagen. Han har besegrat döden, syndens makt och djävulens välte. Han har skämt ut Satan. Han har gjort honom till en utlöje. Därför var och en som tar emot den heliga ande och bekänner att Jesus är Herren och låter sig bli döpt, ska bli en ny skapelse. Man lever i Herren Jesus Kristus seger. Man lever i kärlek. Det finns bara kärlek som kan besegra det onda. Det står i Bibeln. I Roma brevet kapitel 12, sista versen. Låt inte den onda besegra dig. Besegra dig onda med det goda. Du kan inte, du har ingen gott i dig. Det finns ingenting i dig. Du är och jag är full av synder. Och vi är på väg till evighet. Men när vi vänder om till Jesus Kristus och tar emot honom, då får vi den heliga ande. Herren vår Gud är ensam en god Gud. Och evigt vara hans nåd. Du får nåd, du blir en ny skapelse. Han ger dig en ny tankesätt, ett nytt liv, ett nytt hjärta. Bibeln säger om någon är Kristus, då är man en ny skapelse. Det gamla är förbi, min vän. Så du väljer om du vill behaga Gud genom massa lagar och regler, eller massa godhet här eller där, och du kommer bli dömd för att du har syndat och alla har syndat. Utan Jesus Kristus, det väntar på dig evig eld och en rättvis dom från Gud, som kommer att döma dig med rättvis dom. Men den domen lades på Jesus Kristus. Om du avvisar honom, du kommer bli dömd. Det står detta är domen. Det står detta är domen, att ljuset kom till världen och människorna älskade mörkret för deras gärningar var onda. Du har inget hopp och inte evigt liv hos Herren vår Gud i himmelriket. Du har ingen förlåtelse. Du har ingen räddning utan Jesus Kristus. I Kristus Jesus du har allt. Och du får allt. Kärlek, förlåtelse, nåd, barmhärtighet, helande, befrielse. Och du får evigt liv. Lämnar du honom, du hamnar i evig eld. I evig eld du hamnar. I eld, i sjön av eld som brinner. Eld och svavel. Den här platsen är skapad för djävulen och hans onda änglar och inte för dig och mig. Men om du avvisar Jesus Kristus, du hamnar där. Du hamnar där, mina vänner. Tänk efter. Jag pratar till var och en av er. För att vi älskar er. Gud älskar er och han vill rädda er. Hans kärlek kan inte rädda dig om du inte vänder om från dina synder och tar emot honom. För Gud kommer aldrig tränga in i ditt hjärta med tvång hans kärlek. Utan Herren Jesus säger i kapitel 11, vers 28 i Matteus. Kom till mig alla ni som är tyngda och börda och sliter och jag ska ge er vila. Du kan få kärlek och en samvila och frid och glädje och förlåtelse och helande och upprättelse från Herren Jesus Kristus. Be om ni ska få, så Herren i kapitel 7, vers 7 i Matteus. Sök ni ska finna, bulta och det ska öppnas.
Och det står i Bibeln att var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Det namnet som är över alla andra namn är Jesus Kristus. Du kan åkalla vilket namn du vill. Du kommer bli mer förbannad. Du kommer ha mer rädsla och skräck. Och hat och ilska. Och du kommer leva mer i din själviskhet och din självömka och din egoistiskhet. Och du kommer fortsätta att leva i den falska illusionen och lögnen. Om en falsk hopp om att det ska bli bra. Det kommer aldrig bli bra utan Jesus. Det kommer aldrig bli bra utan Jesus. Ni vill ha frid i staden, ta emot Jesus. Ni brukar peka på de andras synder och ni är fulla av synder själv. Och fulla av synd. Det roliga när en person säger han knarkar, men du röker min vän. Det roliga när man säger oh, men hon lever som prostituerad. Men när du lever utan sexuell utanför äktenskap, du är också som en prostituerad. Det är ingen skillnad mellan dig och dem. Synd är synd. Synd är synd. Den har ingen hudfärg. Den har ingen vikt. Synd är synd. Och Herren Jesus säger till dig. Om du dör i din synd, du kommer hamna i eld. Han är den enda som kan rädda dig. Han är världens frälsare. Han är Herrenas Herre och konungernas konung. Och kalla Herrens namn. Be till Herren Jesus Kristus. Ta emot honom. Tiden är nära. Du kan dö när som helst. Säg inte, låt mig leva livet. Vilket liv du lever, min vän. Du försöker leva livet och hitta meningen med livet. Och du lever livet och du hittar inte meningen med livet. Så vad är meningen med livet? Hur kan du leva livet när du inte hittar kärlek och frid och glädje? Inte som är baserat på känslor som förändras. Jesu kärlek förändras inte. Hans nåd, hans barmhärtighet förändras inte. Hans dom förändras inte. Den förändras inte. Tänk efter. Den förändras inte. Den förändras inte. Många säger jag känner Jesus och de går och röker och dricker och har sexuell omoral. Och de går och lever på andra sättet. Sen går de till en tempel som kallar sig kyrkan. De tror att de är räddade. Jag vill bara säga till dig en sak. Dessa själar har plats i kyrkan här, men inte i himmelen. Inte i himmelen. De som lever i Kristus Jesus, himmelriket har kommit in i dem. Vad betyder himmelriket? Kristus regerar över dem. När Kristus regerar över våra hjärta, vi lever i helgelse. Han befriar oss från rökning, från drinkeri, från droger, hat, bitterhet. Han befriar oss från hämnd. Han befriar oss från rädsla. Han befriar oss från all avgudadyrka. All kärlek som du har till någon annan eller något annat mer än Gud själv, det är en avgudadyrka. Och du kan aldrig älska Gud av hela ditt hjärta om inte du först vänder om från dina synder och tar emot hans kärlek. För han är den enda som har obegränsad kärlek ovillkorlig. Du får den. I kapitel 5, vers 5 i Romarbrevet, det står hoppet förgås inte. För att Guds kärlek blev utgjuten i våra hjärta genom den heliga ande. Heliga anden, det är Guds egen ande. Det är Guds ande. Du kan ta emot detta när du bekänner att Jesus är Herren. Och han har blivit korsfäst för dig. Dött och uppstått på den tredje dagen. Och du tror av hela ditt hjärta och tar emot. Du blir räddad. Jesus Kristus är enda vägen till himmelen, mina älskare. Resten av vägarna leder er till helvete. Och ni får välja. Amen. Jesus älskar dig min vän. Vem du än är som hör det här budskapet, Jesus älskar dig. Och oavsett vad du är i för situation just nu, så kan vår Herre och skapare lösa alla dina problem. Men då behöver du ödmjuka dig och vända om till honom. För varje människa har fått ett fritt val. En fri vilja. Vi är inte skapade till robotar. Utan vår Herre
Han har en fri vilja. Han har skapat människan till sin avbild. Och vi har då också en fri vilja. Ett fritt val. Att antingen gå efter våra egna vägar. Eller vända om till Herren Jesus. Och få liv genom det han gjort på korset. När han tog hela världens synd och uppoffrade sig. Han tog domen som vi förtjänar. Så att vi nu kan ta emot i tro den nåd som han vill ge dig. Men då behöver du välja detta själv. Prestationen, alltså att fortsätta prestera. För det är den här världen talar om att göra eller klara av allting på egen hand. Att ständigt förmå saker. Om det är på jobbet eller om det är i någon annan situation. Många kanske håller på med sporter eller någonting liknande. Vet att det är ett ständigt jagande efter att komma etta, att vinna. Och så är det också på jobb. Många säljjobb till exempel, för att ta ett väldigt tydligt exempel, där man sätter upp mål för att nå upp till någonting som ständigt kommer förändras. För så fort man har nått upp till det där säljmålet i slutet av månaden, så är det nya mål. Ständig press. Ständig press i tävling mot varandra. För det är det. Det är en jämförelse med andra. I sport, i jobb, i olika situationer som det här samhället, den här världen sätter upp, så är det en ständig jämförelse mot varandra. För att räcka till, för att få bekräftelse från andra människor. Människan söker ständigt efter kärlek, glädje och frid. Och försöker prestera sig till den för att få bekräftelsen från andra människor. Behovet finns i oss. Alla människor, själen söker efter detta. Kärleken, glädjen och friden. Men det finns bara en som verkligen kan mätta den. Och den mättnaden kommer ske på ett omvänt sätt från den här världens prestation. Där du ska klara av allting i egen kraft. Gud vill hjälpa dig. Jesus säger att han kommer sända hjälparen. Den som vänder om till Jesus kan ta emot Guds helige ande. Sanningens ande. Hjälparen. Gud vill hjälpa dig. Han vill ta bort den här ständiga prestationen. Den här ständiga jagandet efter vind. Som predikaren, en bok i Bibeln, berättar om. Att allt är förgängligt. Ett ständigt jagande efter vind. Alltså att det inte kommer bestå. Det är som de där nya målen som sätts upp på jobbet. Att oavsett om du når upp till dem så kommer det nya mål. Och i slutändan så ställer sig många frågan. Men vad är meningen med allt det här? Jag mår ju inte bra. Precis. Men det finns ett sätt för att du ska må bra. Utan att behöva ständigt prestera i den här världen. Att ta emot det vår Herre och Gud har för dig. Han har en plan för varje människa att vända om och ta emot. Men då behöver du släppa taget om den här egna prestationen. Och inse att du kan inte klara av det på egen hand. För oavsett om du väljer att ta emot det Jesus vill ge dig, så är du i synd, min vän. Du är i en fallen natur. Du föds i det. Människan praktiserar det dagligen. Vi har ärvt synden sedan syndafallet, när Adam och Eva syndade mot Gud. Bibeln berättar om den här synden, vad det är. Om vi ger några exempel: hat, avund, bitterhet, svartsjuka, lögner, drinkeri, avund, avgudadyrkan, själviskhet.
tjuveri, rädsla. Bara de är så tydliga, eller kanske det är rädslan. För människan var inte rädd från början. Men det är det. Människan är rädd och behöver ständigt söka prestation. Att vara någonting. Att täcka sig själv med de här sakerna. För att kunna få bekräftelse. Istället för att öppna upp i att vi är svaga. I att vi inte klarar det själva. Gud vill ta emot dig. Jesus älskar dig. Han kan ge dig någonting som är beståndigt. Någonting som kommer bestå. Inte ett jagande efter vind som är förgängligt. Som inte kommer bestå. Utan någonting som kommer vara i evighet. Men då behöver du vända om, min vän. Vända om till det Jesus Kristus gjort för dig på korset. När han tog straffet som du egentligen förtjänar. Vi alla förtjänar det straffet som Jesus tog. Men han är uppstånden, Herren Jesus. Han är uppståndelsen och livet. Och du kan uppstå till ett nytt liv. I en relation med livets Herre. Som vet vad som är det bästa för dig. Han har en plan utan prestation. En i där han får regera, leda. En som vet vad som är bäst för dig. En som kommer att göra att du får en ny natur. Den här nya naturen kommer att kunna göra dig kapabel till att älska Gud. Att älska din näste som dig själv. Att till och med kunna älska din fiende. Det här går bara på ett sätt. Det här sker bara i kraften från den helige ande. Människan är inte kapabel i sin fallna natur. Vänd om till Jesus Kristus. Han älskar dig, min vän. Han vill dig så väl. Men han kommer inte tvinga. Människan har fått en fri vilja. Det här fria valet. Att antingen fortsätta efter sina egna idéer. Efter sin egen prestation eller sina egna försök. Bibeln talar om en bred väg för den som fortsätter vandra efter det här. Den här breda vägen kommer i slutändan leda till fördärv. Fördärv, helvetet, att gå evigt förlorad. En evig separation ifrån Gud. För det finns bara en väg till relationen med vår skapare. Och den går igenom Jesus Kristus. Han som är vägen, sanningen och livet. Han är vägen, min vän. Han är vägen till livet. Han är livets Herre. Och han har betalt i mänsklig gestalt ett dyrt pris. För att du ska kunna få ta emot någonting du inte förtjänar. För att nåd är en oförtjänt favör. Ingen människa är förtjänt av att ta emot det Gud vill ge dig. Men var nu klok, min vän, och vänd om till Jesus Kristus så att han kan få hela, bota, upprätta, skapa dig till en ny skapelse. En som kan vandra i Guds plan för ditt liv. Som sagt, du behöver få förlåtelse för dina synder. För den breda vägen är i synd. Den breda vägen i den fortsatta prestationen, den är i synd. Och syndens lön är döden. Du behöver få förlåtelse från de här synderna. Och det sker tack vare och genom det Jesus gjorde på korset. Guds gåva är evigt liv i Kristus Jesus. Jesus älskar dig, min vän. Vänd om till honom. Amen. Amen. Jag kan ta den där väskan. Hej, bror. Behöver du trottat? Ha?
Vi har den, tack. Jag har den. De har skickat från USA till dig. Det är jättebra. Jag har delat något av typ. Ja. Det var bra på lördag, förra lördag. Det var kraftigt. Det var bra. Ja, det var mäktigt. Ja, det är nog. Ja, du kan ge honom lite om du vill. Absolut. Du kan få dela. Han brukar dela. Någonting du känner där. Någonting jag känner. Ja. Och det är lite det där med känslor. Att känslor kan gå upp och ner och de kan lura oss. Det kan de. Ja. Det kan de. Man måste tänka positivt. Ja. Jag hade tänkt fast. Precis. Annars blir det tråkigt. Ja, men det är bra. Oj, är det en... Oh, du filmar? Ja, men titta. Okej. Ja. Okej. Ja, är det okej? Okay? Ja, det är okej. Okay, absolut. Men hon pratade om sinnet. Vi har en fallande sinne när vi lever i sinnet utan Jesus. Vi kan förklara för det. Ja, precis. Alltså, Bibeln talar om att människans hjärta, att det är obotligt sjukt, att det är bedrägligare än alla ting. Vem kan förstå det? Alltså, Bibeln talar om att människans hjärta, vår fallna natur, sen syndade mot Gud. Alltså, vi bedrar oss själva ständigt. Alltså, både oss själva och andra. Och men inte Gud. Va? Men de går inte att bedra. Men Gud går inte att bedra. Gud går inte att bedra. Nej. Och han berättade, alltså genom profeter. Mm. Så att känner du till någonting om Bibeln sen tidigare? Ja, ja. Eller lite koll på Bibeln. Jag har inte läst den, men jag har koll. Men har du koll på att det gamla testamentet, det innehöll profetier om vad som skulle komma att ske? I nya testamentet? Jo, men jag har nog lite koll på det. Hej,
klurig. Ja, hela handen också. Har du lite koll på det? Jo, men jag har lite koll på det. För det har jag. För det berättade om att Gud skulle komma att ge ett nytt hjärta. Okay, alltså ett av kött och blod. Mm. Att vi skulle få en ny ande. Yes. Och att hans ande skulle komma att bo i människan. Okay, ja. Och det här, alla har ju en själ. Alla har en själ. Ande, själ och kropp. Ja, ja. Människan har en ande, själ och kropp. Precis, människan har ju en egen själ. Och ande, ande och kropp. Och vi bara lever i den här materiella... Så kroppen, ja. Alla, ja. Alla kommer lämna kroppen. Men precis, ändå. Ja. Men själen och anden, den fortsätter leva vidare. Ja, men självklart. Så det kommer ju ha en konsekvens här, vad vi har valt. Det är därför Jesus gick till korset. För han är lösningen på vår hat. Han är lösningen på vår splittring. Han är lösningen... När vi blir försonade med honom, då blir vi försonade med oss själva och med de andra. Mm. Då blir vi fria. För vad är det människan vill ha? Kärlek, frid, glädje. Den vill finna sig själv. Den vill ha mening och målet med livet. Mm. Och den vill ha sin identitet. Mm. I denna världen den finns inte. Nej. Den kommer från Jesus som har förbudat allt på korset. Ja, lagen, lagen, Guds lag, den är fullkomlig. Mm. Den kräver en rättvis dom. Mm. Om Gud skulle ta itu med oss på ett lagligt sätt, vi går under. Ja. Men Jesus tog domen som lagen krävs. Så han tog alla oss syndare. Ja, men bara de som vänder om de blir rädda. För att frälsningen är inte tvång. Nej. Frälsningen är en gåva. Vi förtjänar inte detta. Det är genom nåden vi blir räddade. Inte genom laggärning eller någon godhet vi kan göra. Det betyder inte att människorna ska hoppa på varandra för att vi ska göra. Men den godheten som människan gör, den kommer aldrig leda människan till himmelriket. För det finns en konsekvens vid synden. Mm. Bibeln säger att vi alla har sin miste om härligheten från Gud. Mm. Och det står sinlös lön är döden. Det betyder skilsmässa och evig eld. Ja. Men Guds gåva genom Jesus Kristus, det är evigt liv. Det är en gåva. Ja. Så det är bara detta. Ja, men evigt liv. Ja, men självklart. Ja. Jag tänkte ta det så här eftersom att jag ser att han väntar. Ja, vänta där på mig. Förstår du? Så jag måste... Ja, vi har en YouTube-kanal som heter Guds sanning. Åh, oh, kommer det här vara med? Åh, ja, du kommer så. Du kan se dig själv. Jag ser dig själv. Okej, det är så. Okej, härligt. Jag skulle kunna ge mig det här som en gåva i den här traktaten till dig. Okej. Har inte du Jesus Bibeln, man kan ge dem som en gåva, om det är okej för dem? Okej. Vad är det jag ska lära dig? Oj, får jag en bibel? Nej, men perfekt. Jag har bott det här. Ja, men det är bra. Säkert? Han kan ta en traktat om honom. Han kan låna med. Kan man säga att du är lite ateist? Är du lite ateist? Är du lite ateist, kan man säga? Alltså jag är inte troende skulle jag säga, men jag är inte ateist. Inte det heller. Jag tror väl på något. Ja, men någonting. Någonting. Jag tror att det här kan hjälpa honom. Ja, men jag där, varsågod. Den kan hjälpa, det finns massa viktiga frågor där. Ja, men nu, vi får sätta på fik också. Men hörni, ni får ha stort tack. Ja, men självklart. För din tal och för ditt samtal och öppenhet. Ja, men självklart. Är de välsignade, vi önskar dig en fin kväll. Detsamma. Tack. Hej. Jag gick in och pratade om din kammare. Ja, bra. När du ser att din mamma blir bråttom, ligg kärnan. Bra, bra. För jag vet att de kommer att, jag vet att de ska gå ut en av dem. De har fått en. Hej! Kristus frid, dyrbara syster. Hej. Hur mår du, är det bra? Härligt. Jesus älskar er, vänd om till honom. Hörni, har ni bråttom? Ja. Ni vill inte veta om meningen och målet med livet? Säkert. Berätta för mig om du vet om det, du säger att du vet det. Har ni bråttom? Har ni bråttom? Hallå? Har ni bråttom? Okej. Om de inte har tid, det är en annan sak. Nu ska vi se.
Har du tänkt på det? Nej, jag vill inte. Varför? Det finns ett svar, var inte rädd. Så mycket som händer på korset. Tänk efter, för du kommer stå framför honom en dag. Han vill rädda dig. Min vän, vad är meningen med livet? Du kan vara bakom dem. Filma mig här så att de kan bli lite avsläppta. Vad tror du? Hon sa att hon inte vet. Jag vet inte heller. Och du då? Vadå? Varför vi finns? Alltså vad är meningen med våra liv? Vad är meningen med det? Jag vet inte. Ni vet inte? Nej. Så ni söker inte efter att veta vad meningen är med livet? Nej. Ni gör inte det? Nej. Så ni söker inte efter kärlek? Ni söker inte efter frid? Ni söker inte efter, jo, efter frid, glädje? Men så det är meningen med livet att människan ska kunna finna en sann fri? Ja. Precis. Och lika mycket är kärlek och glädje. Visst? Nu är det så här. Utan att ni kommer till Jesus Kristus, ni kan inte få det. För att våra känslor förändras. Människorna förändras. De kan svika, ni kan svika, vi kan svika, hänger ni med? Vi alla människor har syndat emot Gud. Som älskar oss. Har vi bevis på hans kärlek till oss? Korset är starkaste och mäktigaste bevis på hans kärlek till oss. Men alltså, jag vet inte om han finns. Nej. Det är klart han visar. För att den här himmel och jord har inte gjort sig själv. Den här kommer inte av en slump. Men det är Gud som har skapat. Det stämmer inte. Jo. Det stämmer inte. Det är inte. Det finns ingen bevis för det ni säger. Det finns. Men jag vet inte om han finns. Liksom. Jo. Nej. Varje människa vet att Gud existerar och finns, men de vill förneka honom för att de ska fortsätta att synda och göra vad de vill. Förstår du? För Bibeln säger, dåren säger i sitt hjärta, det finns ingen Gud. Är ni med? Kan, jag frågar dig en sak. Om du skulle explodera ditt rum eller ditt hem, kan den bli välplanerad? Men ni som tror på explosion, kom igen nu. Om du skulle bomba ditt hem, eller om du skulle bomba en låda, skulle det väl bli väl planerat? För många människor de tror att det här är genom explosionen allting kom till. Det stämmer inte. Ja, jag tror det. Det stämmer. Ja, men jag tror det stämmer. Vet du varför? Nej. För det kan inte bli väl planerat. Vet du vad betyder väl planerat? Nej. Det betyder det går genom siffror. Det finns siffror bakom universitetet. Var kommer de ifrån? Hur kan allting röra sig så här perfekt av en slump? Vad sa du? Men jag tror var kommer den ifrån? En smart person. Var kommer han ifrån? Från hans föräldrar. Vem har gjort hans föräldrar från början? En mamma. Adam och Eva. Från början. Exakt. Vem är det som har gjort Adam och Eva? Vem är det som har gjort, skapat Adam och Eva? Jesus. Oh ja, det stämmer. Men alltså det är Jesus. Jo då. Största bevis på att han finns är att han har, alltså historiskt bevis att han har kommit. Blivit korsfäst och dött, men vi tror mer än så. Bibeln säger att han har uppstått från det döda. 500 personer har sett honom efter uppståndelsen. Jo, det stämmer. Den är äkta. Vi har bevis på det. Det är någon från jättelångt tillbaka som skrev en bok om någonting som den såg i huvudet. Du ser, nu talar du som en dåre, förstår du? Vet du varför du gör det? För att du talar inte med fakta och bevis. Hänger du med? För han kan rädda era liv. Förstår ni vad jag menar? Jesus vill inte att ni ska hamna i helvete på grund av era synd. Det finns inte det heller. Jo, det finns. Det finns. Det som du,
vet du, en kriminell han kan gå runt och säga det finns ingen fängelse för mig. Men när de tar fast honom. Ett fängelse är ju riktigt, det kan man gå till. Varför tror du att det inte finns, bara för att du inte ser det, va? Vänta lite, jag ska visa dig din alltså den här kunskap som du har. Kan du visa mig dina tankar? Nej! Finns de eller inte? Ja! Men varför kan inte du visa mig dem? För att de är min hjärna! Exakt! Bara för att dina fysiska ögon ser inte du. Det betyder inte att det inte finns. Men man är död. Precis, det finns något som den pekar på tankar. Visst? Men alltså hur... Hur fan vet man, hur gjorde Jod allt det här då? Eller hur gjorde Jesus allt det här? Gud har skapat allt genom kraft av hans ord. Men alltså, om jag säger någonting... Nej, det där är inte tråd. Om du ska fortsätta att bete dig på det här fula sättet, du har ingen lust att diskutera med dig längre. Okej, jag är inte. Du har ingen självbehärskning ens när du pratar. Förstår du? Kolla på ditt beteende. Förstår du? Varför har inte familjen lyckats med att uppfostra dig? Ni som inte de har gjort det. Det har de inte gjort. Jo, Jesus uppfostrar oss. Men jag har egen åsikt. Men vad hjälper dina åsikter när du har din självbehärskning? Kolla på ditt beteende. Jag har min självbehärskning. Du har ingen respekt, verkar mot annan, mot dig själv. Du har inte det. Jo, du har inte det mot samtal. Det gör du inte. Kolla hur du beter dig bara. Tänk på det. De här beter sig, de här kan bete sig. Men inte du. De kan hantera sig egentligen när man ser så här. Saken är så här, Jesus Kristus älskar dig för att inte vara långt. Kommer du lägga upp det här? Ja. Nej. Hur gör vi? Har vi rätt? Hur gör vi? Du kan prata, det finns... Kolla på ditt bil, det finns här och luktar. Vi kan prata med dem. Vem, det är en allmän plats, vi kan filma vem vi vill. Okej. Det är det bara. Vi kan prata med dem. Det är, där har du en väktare till. Ja, okej. Okay. Vad kommer du lägga upp? Vad händer om jag skyddar din identitet? Om du kan visa dem. Visa dem. Nu lägger jag ut din ansikte. På Youtube? Vänta, vad heter det där? Guds sanning. Ja. Det är så här, när jag ropade till Jesus för mer än 13 år sedan och jag grät. För jag mådde dåligt, jag var deprimerad. Alltså jag mådde bli fri. Dåligt idag, han gjorde ingenting. Jag ville bli, det är inte sant, det är därför han talar till dig och nu genom mig. Det är därför ingen stump nu står här, jag pratar genom dig. Han sänder oss till er. När jag grät och ropade, jag sa Gud förlåt mig mina synder om du hör mig tro. Uppenbara dig i mitt liv, jag mådde bra, jag ber dig förbarma dig över mig. Då uppenbara sig Jesus. Och jag blev fri. Jag blev fri från depression, hemmestankar, ångest, sexuell oro, drinkeri, alkohol. Cigaretter, snus, han vände upp och ner på mitt liv. Jag fick kärlek, frid och glädje, han förvandlade hela mitt liv. Jag älskar alla människor. Alla människor jag älskar, förut jag kunde inte älska alla. Jag var bitter, jag var ilska i mig. Jag kunde bara älska dem som älskar mig bara, det är en begränsad kärlek. Men Guds kärlek är obegränsad och oändlig. Trots att ni beter er så att ni kanske inte vill ha med honom mer. Han kommer fortsätta att älska er, han kommer fortsätta att försöka rädda er. Men valet kommer att vara ert, att ta emot honom vad ni utför er på korset. Eller så avvisa honom om ni blir dömda. Gud har inte skapat helvetet för oss. Han har skapat den för Lucifer. Och onda änglar som har avfallit. Men människan kan hamna där genom att... Men alltså, han har gjort allting dåligt. Är det djävulen? Oh, ja. Det är han som ligger bakom all sin som människorna syndar mot Gud. Ja, för han har gjort dåligt. Men vi har val. Vi har ju val. Nu har du val. Ja, genom att höra att han älskar dig. Nej, han är inte konstig. Vet du varför han är inte konstig? Han är inte konstig. Det är dina tankar som är konstiga, det är inte Gud. Det är dina tankar. För du har fel information om vem Gud är och du känner ju inte Gud. Men när du tar emot Jesus, då kommer du ha gemenskap med Gud och lära känna Gud på riktigt. Alltså, han är ju ganska läskig. Det är inte sant. Det är djävulen som är läskig, inte Gud. Men jag tycker han är läskig. Men djävulen finns inte ens. Jo då. Jo då, vi ser honom. Genom alla synder som människor... Men, var? Du har inte med fysiska ögon. Jag kan se honom när en annan mördar någon. När någon våldtar någon. När någon håller på med sexuell omoral, med drinkeri, med knark, med kriminalitet, terrorismen och allt det där. Så man tror på Gud? Ja. Du uppenbarar han sig i ditt liv. Så då försvinner kommer den här djävulen? Vi blir fria från honom, jag blir fri. Ja. Många blir, jag är inte ensam. Du kan skriva på YouTube, Jesus saved my life. Och du kan lyssna på vittnesbörd hur många de är. Mm. Vi pratar om miljontals. De känner inte ens varandra. De kommer inte från samma bakgrund eller samma språk. De berättar Jesus vad. När kommer du lägga ut det här? Vill ni ha en sån som ni vill läsa? Nej tack. Vill du ha en sån? Vill du ha en sån? Nej tack. Ingen far. Du får en fantastisk. Ja. Ska vi göra? Tänkte på tiden. Ja, vi tackar Herren för den här evangelisationen. Vi uppmanar er att prenumerera på kanalen. Att ge en like. Sätta en tumme på notifikationsklockan. Och sen bara sprida klippen. Så att fler får höra Guds ord och kommer in i Guds rike. Gud välsigne er. All ära till Herren Jesus Kristus för hans nåd och kärlek och omsorg. Vi tackar Herren vår Gud.
för det han gör i och genom oss, genom hans styrka och kraft av hans heliga ande. Vi tackar vår levande Gud och Herre för er, för er bön, för er stöd, för er allihopa, halleluja. Vi är så tacksamma till er, mina älskade syskon. Fortsätt att be för oss, be ivrigt, bli styrkta i Herren och hans väldiga kraft. Var beredda, var inte rädda, Guds älskade folk. Be utan avbrott. Välsigna, förbanna inte. Fortsätt så som Herren ger, ge vidare. Men be om vishet för hur ni ska förvalta varje talent och gåva som Herren har gett er. Halleluja. För det står i skriften att Gud älskar en glad givare. Vad betyder det? Det betyder att han älskar det sättet. Från hans händer vi tar emot och från hans händer vi ger. Halleluja. Och Herren välsigne er överflöd. Om det första gången du ser mig, min älskade, du har inte tagit emot Jesus. Du har en frälsningsbön på slutet. Du kan be den. Du kan bli fri. Du kan bli en ny skapelse. Och be för alla som vi har mött idag, som vi inte har mött, de som hörde ordet. Och vi ber för var och en som ser det här. Må Herren välsigne er överflöd och beskydda er i namnet Jesus Kristus. Amen, amen. Amen.